Andra veckan utan matcher påbörjad. Ni har tränat på ganska tufft, Mattias. Ja, det har vi gjort. Förra veckan gjorde vi det i alla fall. Och sen har vi varit lite lediga i helgen och samlat ny kraft. Och så började vi idag lagom hårt, kan man säga. Det är lite olika där. Tre lediga dagar. Vad gör en lagkapten då? Inte så mycket faktiskt. Det mesta har varit hemma med familjen. Ibland åker man någonstans på någon weekend eller någonting, men denna gången valde vi att vara hemma. Det är en ganska tuff sommar här med i princip två matcher i veckan i 8 veckor, så det var ganska skönt att få landa, Mattias, va? Ja, det var skönt att få slippa åka hit, eller jag bara säga, men det var framförallt det. Vi har hållit igång i varje 8-9 veckor någonting, med 2-3 matcher i veckan, och vi har varit uppe i varandra hela tiden. Och du vet alla att träffar man samma folk hela tiden, så är det ganska skönt att skärma av sig. Så det har nog de flesta gjort. Och sen det här med att träna tufft, det var ett tag sedan ni gjorde det också. Ja, det behöver vi. Vi känner visst, det är många delar i spelet som vi känner inte har funkat. Liksom, som vi vill göra bättre. Och nu har vi tid att träna på det. Så då fan vad de skjuter mot mig. Ja. Ja, skit i dem. Jag vet inte ens vad det var, men det är i alla fall gött att träna lite, så kan man säga.